Det här är en film om världens underbaraste hundras, Bearded Collin. Ja, det där med världens underbaraste kan man förstås ha skilda uppfattningar om. Men för oss som älskar rasen finns ingen trevligare, gladare och mer positiv hund än Bearded Collin. Bearded Collin, eller Bedisen som vi brukar säga, är definitivt inte en ras för alla. Den kräver sällskap, tid, pälsvård, uppfostran och aktivitet. I gengäld erbjuder den ett strålande humör, intelligens, vänlighet, humor och kärlek. Jag heter Johan och har haft Bearded Collie i 5 år. Det här är Kira, en typisk 2-årig Bearded Collie-tik. Hon älskar våra dagliga skogspromenader. Ofta springer hon lös, men hon är ändå aldrig långt från min sida. Kira är alltid uppmärksam på mig. Under promenaderna brukar vi ofta passa på att träna in olika användbara kommandon. Hon är väldigt lättlärd, så det är en fröjd. Det bästa med rasen tycker jag är just deras följsamhet, lyhördhet och glädje. En Bearded Collie är verkligen en kompis i vått och torrt. Jag heter Ann-Marie och tillsammans med min dotter Jenny födde vi upp Bearded Collie. Min första bearded köpte jag 1989. Idag har vi 11 beardisar och har hittills fött upp 25 kullar. För att en beardie ska må bra behöver den daglig motion och aktivering. En rejäl promenad varje dag där de får möjlighet att springa lösa. Det är jätteviktigt. Man kan passa på att träna konster och tricks i vardagliga situationer, men också träna lydnad, sök, spår, agility eller varför inte prova på vallning. Många värpköpare frågar om pälsvården. En bearded ska badas och borstas regelbundet under ungdomstiden oftare, annars regelbundet en gång i veckan räcker. Beardisen är först och främst en vallhund. Vallningen är dess ursprungsuppgift och anledningen till att rasen avlats fram till den dugliga och arbetande hunden är. I jämförelse med en del andra vallhundsraser har bearden arbetat ganska mycket självständigt. Det gör att den är aktiv och intelligent och inte har något emot att fatta egna beslut. I egenskap av vallhund är rasen mycket följsam, pigg och samarbetsvillig. För den som vill arbeta med sin hund är Bearded Collie ett utmärkt val. De har inga förutfattade meningar och finns det inga djur att valla lär de sig gärna något annat istället. Rasen är en riktig allround-hund och provar gärna på det mesta. Bearder har med framgång tränats inom inte bara vallning utan också lydnad, spår, sök, agility, flyball, freestyle och mycket annat. Man kan också med fördel aktivera sin hund hemma med att lära den konster, trick, lekar som kurragömma med mera. Bearder har utmärkt sig genom åren med ett 40-tal lydnadschampions, 5 agility-champions, 8 viltspår-champions samt till och med en brukschampion som på sin tid var en av Sveriges bästa brukshundar. Bearder har också tävlat och placerat sig både i svenska och internationella mästerskap inom olika grenar. Ett år tog en Bearder silver i lydnads-NM och ett annat år tog en Bearder silver i bruks-NM. Att Bearder kan råder det ingen tvekan om. Tränar man positivt och fokuserat och gör träningspassen intressanta och varierande för hunden så har man snart en bearder som utför sina arbetsuppgifter på det glada och energiska sätt som är så typiskt för rasen. Ja, det är bra tjejer, här är jag! Kom igen! Pälsen kräver naturligtvis en del vård. Det är egentligen inte så svårt att sköta en bearderspäls om man följer vissa grundläggande råd. Vänjer man sin bearder vid att bli ompysslad en timme varje vecka har man inte bara en välskött vacker hund utan också en mycket trevlig stund tillsammans. Men hoppar man över den regelbundna pälsvården har man snart en tovig och ovårdad hund.
Då är det en bra idé att ta kontakt med rasklubben som har en lista över medlemmar som är villiga att hjälpa till med pälsvård. Det blir mycket renare snabbt och lätt. Rasklubben heter Specialklubben för Bearded Collie, SBC, och verkar direkt under Svenska Kennelklubben. I klubbens regi samlas varje år Bearded Collie-uppfödare från hela landet för att fortbilda sig och tillsammans diskutera hur man på bästa sätt kan tillvarata rasens intresse. Klubben har till syfte att främja sund avel, god uppfödning och hundhållning, att stödja och hjälpa medlemmar i hundfrågor, att sprida kunskap om hundens vård, fostran och utbildning. SBC, Specialklubben för Bearded Collie, har ett flertal sektioner, till exempel utställningssektion, uppfödarsektion, avelsråd, informationssektion, aktiveringssektion samt en prylshop som har försäljning av dekaler, tröjor, böcker, vykort med mera. Varje år arrangerar SBC flera officiella utställningar runt om i landet. Man ordnar också ett officiellt lydnadsmästerskap samt agilistimästerskap och vallningsmästerskap. Har du bestämt dig för att Bearded Collie är rasen för dig? Fundera på om du vill ha en valp eller vuxen hund. Specialklubben för Bearded Collie förmedlar vuxna hundar till omplacering och kan tala om vilka uppfödare som har aktuella valpkullar just nu. På rasklubbens hemsida finns också en lista med kontaktuppgifter till uppfödare runt om i Sverige. Vi önskar dig mycket välkommen som medlem i Specialklubben för Bearded Collie.